här hemma i Sverige. Hoppas ni har det jättebra. Här sitter jag i mitt Kalifornien. Och så tänker jag så här, man kanske vill ha lite show. Och då kan jag komma tillsammans med mina fina friends, vänner. Och så kan vi bara showa tillsammans. Det tycker jag ni ska göra, så in och boka på webben. Så kommer jag och mina artist friends, alltså vänner. Och vet ni, nu ska jag ge tips. När man ska upp på scen, då ska det vara mycket läppstift.